Här är en av våra bästa, fetaste julanläggningar. Med 18 tum sub. Eller med jul. Kan reglera. Det finns reglage på baksidan. Du kan reglera exakt hur du vill ha ljudet inställt. Subben har en egen volym. Och ljudkvaliteten är helt suverän. Fruktansvärt mycket tryck. Det är ingen idé att jag drar på, för det hörs ändå inte i den här telefonen. Men helvetes bra ljud. Även på låg volym. Och även på låg volym så skakar ett helt hus. För att basen i den här har en sån kraft. Även på låg volym. Och det är väldigt bra konstruktion. Väger 84 kilo. Det finns ordentliga infällda handtag både på topparna och basarna. Och sen finns det på baksidan här fästen då, där man sätter i hjulen. Stativfäste upp till. Och bak till så finns det en fläkt. Och den fläkten går igång först vid 55 grader, så den är helt tyst nu. Så om jag stänger av musiken som jag gör nu, så låter det inte ett jävla skit. Så inga störande fläktar när man inte har musiken på. Och vi har noll reklamationer på den här anläggningen. Och det är enastående. Faktiskt. Vi har inga kunder som är missnöjda eller har haft någon sån här anläggning inlämnad på service hos oss. Så ja, hur blir det ännu bättre än så? Och ordentligt stora basreflexportar. En del av succén med det här, det är att det är rejält tilltagande, samma som med på Electrovoice och massa andra för tiden. Dubbla feta basreflexportar. Gediget byggd låda som inte vibrerar för något alls. Och 18-tums element som har 4-tums 12-spole och 120-ams magnet. Gjuten korg. Så det är inga leksaker. 1100 VA's Toroid Trafo. Och även topparna har riktiga kompressionszon med titandrivers. Riktigt bra middelement, 8 tummare. Så den här anläggningen kan spela högt som tusan och hålla också. Den går som sagt inte sönder. Men den behöver spelas in i alla fall när man får den, så att man inte kör på för mycket, för hårt i början. Strömkabeln för mig. Det följer inte med några högtalarkablar, så det kan man välja själv och köpa till 1,5 meters, 5 meters, 10 meters eller 20 meters. Det är inte så stor börda. Ja, vi drar på lite. Vi ska se om det är, om vi drar på lite här. Inspelningen blev med en vanlig iPhone jag kör, så att antagligen så kanske det lät skit, men här lät det bra i alla fall. Okej. Okay.